filmar handtekniken. Oj, det är ingen skön. Sådär. Oj, vilken här länkar de. Ser ut som våra kräftor nästan. Mm. Ja, men det här var... Den här var inte tråkig. Ska man äta ingefärspreparat eller vad är det? Ja, men det är förlåt att... Det bästa igen, då står det att de använder den som en renare mellan... De använder med händerna också. Vad gott om du var uppe över. Han tog av liksom... Han tog det. Vi äter ju den som... Så är inte vi ju. Nej. Jag äter fan ingefära till vad som helst. Det är så gott. Ja, visst är det. Det är gott. Det är gott. Jocke, äter man ingefära med händerna? Titta. Det kan han ha in det. Han är snoppen rätt. Ja, rätt i munnen. Så som han där bort, du käkar in, så skulle man ändå vara. Ja. Så det blir bra. Ja, men han är ju fascinerande att se hantverket.